i Daniel Tigers kvarter. Nu är vi hos doktor Anna. Kom, vi går in. Hej då, Julius. Hej då. Hej, Daniel. Hejsan. Vi går och säger hej till fiskarna. Hej, fiskarna. Det är jag, Superdaniel. Superdaniel. Idag är jag Superdaniel. För jag ska ta spruta. Oj, oj, mjau. Daniel Tiger. Åh, nu ska jag gå. Lycka till, Superdaniel. Tack. Hej, doktor Anna. Jag är Superdaniel. Hej, Superdaniel. Kan du och mamma följa med in på undersökningsrummet nu? Okej. Åh, för jag är nervös. Okej, Superdaniel. Kan du hoppa upp på bänken här? Tänker du ge mig en spruta nu? Nej, inte än. Först måste jag se till att du är alldeles frisk och kry. Det är det som är kontrollen i en rutinkontroll. Okej. Först ska jag kolla på den delen av din kropp som hör och lyssnar. Vad använder man när man lyssnar? Öronen! Ja. Dina öron ser friska ut. Nu ska jag kolla på den delen av din kropp som känner smak. Vad har man som känner smak? Ja, sin mun! Gapa stort. Bra. Nu ska vi kolla tempen då. Gapa igen. Okej, sådär. Du ska ha den under tungan och håll den stilla tills du hör ett pip. Så. Det här hjälper också till att visa om du är alldeles frisk och kry. Så ja, Superdaniel. Nu är det dags att ta sprutan. Mm. Vilken arm ska vi ta, tycker du? Den här. Kan du dra upp tröjarmen lite då? Doktor Anna, jag är fortfarande lite rädd för att ta spruta. Ja, jag förstår. Men om du är rädd, blunda och tänk på något som du blir glad av. Just det. När man blir rädd, blunda och tänk på något som man blir glad av. Jag tänker på Julius. Okej, jag är rädd. Jag tänker glada tankar, glada tankar, glada tankar. Okej, Daniel, nu är det klart. Du var väldigt duktig. Och du hade rätt. Det var inte så farligt. Och jag är glad att det är gjort nu. Och hjälpte det att tänka på Julius? Ja, det hjälpte. Vad bra. Och du kan vara väldigt stolt över dig själv nu, Superdaniel. Ugga, ugga, ugga. Här, jag har ett perfekt plåster att sätta på din arm. Ett superhjälteplåster. Och ett Superdaniel. Åh, grymt schysst. Ska vi åka hem, Superdaniel? Ja, visst. Hej då, doktor Anna. Hej då. Tack så mycket, hej då. Hem från kritfabriken, vi fick se hur kritor görs. Vill du också följa med? Följa med. Vill du också följa med? Tack, Julius. Tack. Hej då. Hej då, vi ses. Hoho, hejsan Daniel. Och hej pappa Tiger. Hej. Hur är det med er då? Fick ni lära er en massa på kritfabriken? Absolut. Och vi har tagit bilder som vi kan visa ho. Det var snällt av er. Ja, ja, kom in du. Ho ligger i sitt rum. Tack så mycket. Hej Ho. Ho, atcho. Hur mår Ho? Jag är ganska sjuk. Men jag känner mig lite bättre. Det låter bra. Jaha. Fick ni veta hur de tillverkar kritor? Ja. Vi måste titta riktigt noga för vi kunde se svaret då. Titta riktigt noga för ni kunde se svaret då. Och tada! Vi tog bilder åt dig. Gjorde ni? Så jag kan också få veta hur man gör kritor. Ja. Och jag tog med en gul krita som vi fick vara med och göra till dig. Åh, vad snällt. Du är schysst kompis, Daniel Tiger. Tack så mycket. Du är med. Jag fick veta hur färgkritor görs bara för. Vi var på en fabrik och fick se hur de gör. Jag vet hur jordgubbar växer, om du vill se. Gå närmare, titta noga, sen vet du med. Så titta noga, titta noga, titta noga, titta närmare. För du kommer se svaret då. Ja, titta noga, titta noga, titta noga, titta närmare. Och se vad som står på.
Man måste titta riktigt. Titta riktigt. Titta riktigt noga. Hur kan myror bygga sin stack så stor? Vi ser noga hur de gör. Kanske gör de inte som man tror. Så titta noga, titta noga, titta noga, titta närmre, för du kommer se svaret då. Ja, titta noga, titta noga, titta noga, titta närmre och se vad som står på. Man måste titta riktigt, titta riktigt, titta riktigt noga. Tack så jättemycket. Jag kommer snart att titta noga på bilderna. Nu har jag sovit lite. Ja, gör det. Tack för att du följde med mig bort till kritfabriken. Vad bra att vi kunde berätta för Ho precis hur det var. Och du kan också berätta för någon hur kritor blir gjorda. Ugga mugga! Hej Daniel, jag är doktor Anna. Och du måste vara Tigis. Okej, vi går hitåt. Okej, kom nu. Få se. Vi ska göra en rutinkontroll. Och jag vet att du inte är van vid att vara hos doktorn. Allting nytt känns mer tryggt när man har fått lite koll. Ja, det brukar mamma säga. Men, vad ska du göra först? Först börjar jag med att lyssna på ditt hjärta med mitt stetoskop. Stetoskop? Ja, med stetoskopet kan jag höra hur ditt hjärta slår. Tigge säger att han vill göra först. Åh, ja visst. Bum, bum, bum. Det låter utmärkt. Och nu tar vi dig. Åh, ditt hjärta, det låter friskt och starkt. Vet du vad? Du kan själv få höra hur det slår i mitt stetoskop. Ja! Det här är coolt. Grr! Mitt hjärta låter så här. Bommeli-boom. Vill du också höra? Åh, grymt! Allting nytt känns mer tryggt när man har fått lite koll. Du, doktor Anna, vad ska du kolla nu? Nu tänker jag ta min örontittare och titta i dina öron. Inuti öronen. Just det. Mamma ritade en teckning om det i min bok. Titta vad bra. Mm, väldigt fint ser det ut, Tigis. Okej, nu är det din tur. Örontittaren kittlas lite. Ha, gör den. Nu kollar vi dina ögon. Följ mitt finger. Jaha, Daniel. Dina öron och ögon fungerar precis som de ska. Fint. Och nu ska vi titta i din hals. Åh, det har jag gjort förut. Då så, gapa stort. Ah. Jättebra. Och du, Tigis, du verkar också må ganska bra. Ja, nu ska du få gå och ställa dig på vågen där. Så ska vi mäta hur lång du är. Kom och ställ dig på den här. Okej, men Tigis får börja. Tigis väger lagom mycket och är 3 strimmor lång. Och du då, Daniel? Okej. Ja, din vikt är helt perfekt och du är 8 strimmor lång. Du är 2 strimmor längre än förra året. Grymt! Jag tänkte bli lika lång som pappa. Pappa, han är minst 100 strimmor lång. Ja, det är långt. Han äter säkert en massa frukt och grönsaker. Ja, just det. Han och jag gillar äpplen och broccoli. Jag också. Daniel och Tigis, nu är rutinkontrollen färdig. Och ni ska få varsitt hjärtklistermärke för ni var så duktiga patienter. Grymt! Tack, doktor Anna. Tack så hemskt mycket.